kompisar och välkomna tillbaka till Min Supermarket. Vi har startat vår egna affär här i Roblox. Det här är alltså part nummer 2. Hur står det till och med mitt namn? För det har jag inte ens sett. Captain Nemo spelar Supermarket. Vi har startat och dragit igång en liten mini-affär här som vi tänker att vi ska göra lite serie av och utveckla. Så glöm inte hörni att trycka på prenumerera och klicka i ringklockan för att inte missa när jag släpper min nästa video här i den här fantastiska serien som vi har precis startat igång. Men ni som har sett avsnitt 1 vet att det har hänt någonting här, ser ni det? Jag har anställt en alien som hjälper oss med att checka ut här. Ja, och sen så ska jag ha anställt en till kille, den här killen som hjälper oss att fylla på, som är supersnabb. Jag tänker att det ger oss en liten start, det vi behöver. Men vi har ju ett uppdrag här att vi ska fixa en parking space till. Så jag antar att vi måste gå till våran supermarket här där vi köper saker för att uppgradera. Och så ska vi leta efter... vänta, en köld. Den sån där behöver vi faktiskt ta och köpa sen så fort vi får råd. Men vi skulle behöva göra en parking lot och frågan är vart vi hittar dem. Vänta, här finns det en massa rep och sånt. Där kan man göra typ den röda mattan när man get free money once in a while. Man kan alltså köpa träd som ger pengar. Nej, men man kan köra röda mattan, man kan göra affären lite mer exklusiv. Men det är inte det vi är ute på jakt efter. Vi behöver ju verkligen ha en parkeringsplats. Men jag hittar inte det just nu. Så jag tänker att vi går upp en våning för att se om det finns där uppe. Jag ser här, available jobs. Vi tar och sätter Daisy. Jobb, perfekt. Så ska vi se, finns det? Alltså jag vet inte ens, ni som tittar. Om man ska utöka sin parkering, ska man då köpa den här? Skriv en kommentar i kommentarsfältet. Jag är inte riktigt hundra på hur man gör. Jag trodde det faktiskt var här nere, men det verkar vara tomt. Info, customlist. Här ser vi ju också vad var låst upp. Det visste jag inte. Vi har staff, vi har Fred här nu också som skulle kunna jobba. Men han får vänta lite, för vi har ju som sagt inte riktigt nått upp level 4 än. För då når vi nästa position som öppnar sig. Men det verkar inte som att vi har någon parkering här. Så vi gör så. Vi går tillbaka hem. Men vi ska se här. Vad har vi mer? Vi har Central Store. Vänta, vi har någonting här. Vi kan alltså... vi kan öka sen. För här har vi en tom lokal. Shrubs Hedge. Vad är det någonstans där? Ja, okej. Vi kan uppgradera där. Vi verkar som att vi på sikt också kan uppgradera så det kommer in... busslaster hit. Okej, det kanske är så att vi måste uppgradera våran supermarket först innan vi gör parkeringsplatsen. Så kan det vara. Vi gör som så hörni. Vi tar och köper lite mera hyllor, lite mera nya saker tänker jag. Som gör att vi får nya gäster. Tar en sån där. Vi har, vad mycket har vi? Vi har 450. Nej! Kyckling, lätt. Det ska vi ha. Vi har ju tagit... vi har 319 kronor kvar. Vad har vi mer för hylla? De här kanske är dyrare, jag vet inte. De här går inte ännu. Vi har... vi har någonting här då. Kan vi ta de här? Nej, det går inte. De här är level 6. Det är därför. Jag kan alltså bara köpa de här än så länge. För att det är som lite... vi har inte levelat upp än, hörni. Vi tar en sån, vi tar lite vatten. Nej, vi har inte råd. Okej. Jag förstår. Vi gör som så, vi åker tillbaks hem. Vi smäller ut de här för att få in mera kunder i. Det står helt still, jag förstår inte varför de står där egentligen. Men strunt samma, vi sätter upp lite corn. Och lite kyckling. Perfekt. Kycklingen ska stå precis bredvid... bredvid grönsakerna. Men det är sånt som händer, va? Det är sånt som händer. Vi ska se. Kan vi få in lite mer dollares? Varför står du still här för, hörni? Jag vet inte. Och det kommer inga nya kunder heller. Vänta här nu. Har jag gjort någonting galet? Eller har spelet laggat ihop? Det känns som att spelet har laggat ihop. Vi gör så här. Vi tar och startar om. Okej, vi testar nu för att se om det går bättre.
Nu börjar kunderna komma in. Vi har ju våran lilla alien som står här borta. Kan man det vi har, vi ska se, move den där. Perfekt. Vi ställer bort den typ kanske här, eller kan jag då ta bort den helt? Jag vet inte. Vi kunde, ja, ja, recycle. Vi recyclar den. Perfekt. Så då behöver vi inte ha saker och ting stående där, tänker jag. Utan vi har ju, som sagt, jag kan ta bort det så. Vi har ju två kassor här som räcker gott och väl, som vi kan få kunderna att checka ut vid. Frågan är om vi skulle ha flyttat dem. De står ju lite tokigt till. Kan vi göra så här? Vi gör så. Den går ju att göra där. Så, den står lite bättre. Snurrar för mycket. Vi sätter ut den där. Så får Mr. Alien jobba där. Vi skulle ju kunna ta flytta den här nu. För den, vi har ju våra flesta grejer här borta. Vi ska se. Vi ställer den här så att inte våran lilla hjälpreda behöver springa så mycket. Vi har ju våran mjölk. Den kan vi då sätta här på våran mjölksida. Ah, men jag gillar det, jag gillar det. Så, perfekt. Så tar vi bort den där. Det är ju väldigt, väldigt tomt här i mitten. Dock så ser jag ju faktiskt att den här killen är ju supersnabb. Så han tar sig överallt. Men det är lite tomt här i mitten. Så därför tänker jag att vi ska försöka ta och fylla på det sen. Så fort vi har fått in lite mer gäster. Dock så verkar det lite svårköpt här. Det kommer inte så mycket. Det kanske är för att jag behöver ha mera parkeringsplats. Men frågan är hur jag gör det. Ah, vänta, säg det här. Arrange parking space purchased in the central store. En av två. Okej, okay. Så det är alltså där vi ska köpa parkeringsplatsen. Så vi måste gå dit och kolla om det inte finns här någonstans. Det borde ju vara som så då, hörni. När det står så där. Vad har vi här? Shopping carts. Parking space står det ju här. Vi lär köpa ett gäng. Vi köper... hur mycket ska vi se? Vi har... En kostar 5 stycken kostar 671. Vi tar och köper sådana. 5 stycken. Okej, okay, vi fick 4 stycken. Vi kunde köpa 4 stycken. Så vi köpte 4 parking space. Vi går tillbaka hem. Vi måste ta och smälla ut dem här nu. För att vi har verkligen... vi måste få upp mera customers. Det är ju bara så. Det är lite dålig snurr i affären. Så vi måste våga expandera. Så att vi kan få mer folk hit. Som kommer och handlar. Perfekt. Så där hör ni. Vi har ju en cheap cashier som står här. Vi skulle ju faktiskt kunna smälla ut den. Nej, vi väntar med den. Jag tänkte så här, vi smäller ut den när vi ändå har plats. Men vi väntar med den. Nu ska vi se om vi inte kan få in lite mera personer här nu. Först så ska vi ta och plocka in våran reward. Perfekt. 500 dollares. Oh, 600. Då går vi, hörni. Vi går tillbaka till Central Storen. Och så köper vi på oss. Vi tar och ser om vi inte kan ta och köpa någon liten dyrare hylla. 637. Åh, ge mig lite till då så kan vi ta den. Tomater har vi det. Vi ska se, vad har vi? Nej, tomater behöver vi ha. Vi skulle faktiskt kunna ta och köpa det så vi får ut det också. Vi ska se här. Serve 5 customers. Oh, okej. Okay. Får vi en sån bara för 5 stycken? Så, vi gör som så. Vi har... köper den där. Tomaterna. Köper vi. Och så åker vi hem och så smäller vi ut den på en gång. Så att vi kan få lite mera kunder. Där, perfekt. Gör som så. Vi tar och sätter ut en sån här också. Bara för att... jag tänkte som sagt vänta med den. Men nu känner jag att vi ställer ut den så får vi se. Jag har ingen som jobbar in den så det spelar ju ingen roll. Men vi tar och avvaktar och ser om vi inte kan få ihop lite mer pengar här nu. Låste vi nu upp vår level 4. Vilket innebär att vi kan ta emot bussgäster. Vi ska se här. Frågan är om det är så... Om det bara är bara buss... Okej, vi köper den nu ska vi se. Vi tar emot bussgäster med... Ursäkta, upp och hoppa nu. Vi tar emot oss bussgäster här nu, hörni. Så bussen kommer med gäster var 30:e minut. Okej, okay, så jag köpte den snabbare då, förstår. Så nu kommer alltså en hel buss full med gäster som vill, eller kunder ska jag säga, som vill handla på den här fantastiska affären. Så, vi ska ta och
sätta dit en till staff. Vi har ju Fred som kan jobba. Så vi sätter honom här i kassan. Så att han också får hjälpa till. För nu börjar det rassla till. Hörde. Nu rasslar det till ordentligt. Så vi tar in den. Vi har ett nytt reward. Sälj äpplen. Perfekt, vi tar den med. Den här pandan hade vi bara en thumbs up to one player. Det har vi inte riktigt gjort. Åh nej, det saknas kundvagnar. Vi måste hjälpa till här. Saknas kundvagnar. Nå enormt, ser ni det? Åh, vi måste springa snabbt till vårat köpcenter där borta och köpa mer kundvagnar. Det här går inte alls, ser ni? Åh nej! Åh just det, vänta. Innan vi gör det, vi har vårt äppelstånd eller hylla som vi kan sätta ut här. Så, perfekt. Nu måste vi snabbt ta oss till och köpa mer kundvagnar. För vi är helt slut på det. När vi fick busslasterna så klarar vi inte riktigt av det. Så vi köper kundvagnar här. Fort som bara den. Hur mycket kan vi köpa? Vi har för 2000. Så vi köper sådär många. Perfekt. Vi går tillbaka hem. Vi sätter ut. Vad är det någonstans? Ah nej, de faller på plats direkt. Ah, vad perfekt. Då hjälper vi våran lilla arbetare där inne. Han har nog fullt upp med att fylla på hyllorna nu. Så han hinner inte med kundvagnar också. Så då får vi hugga in och hjälpas åt här. Så vi tar och fyller på de här ordentligt. För de går åt. Så, fast jag köpte så här många senare. Att de är nästan slut allihopa nu ändå. Ja, perfekt. Så. Och den som... Ja, nej men där har vi ju han. Jag tänkte säga att han står i kassan. Men han gör både och alltså. Jag förstår. Vi känner spontant att vi behöver ju... Vänta, här har vi en som har en fråga. Och vi behöver fylla på. Det är... Alltså, det behövs fyllas på överallt. Jag vet inte om vi var riktigt förberedda på det här. Men vi fyller på överallt där vi kan. Och där har vi en fråga. Perfekt, gäller att ta den. Vad är det här? Hon behöver fylla på morötter. Men vänta, morötter har jag ju fyllt på. Jag förstår. Hon är ledsen för att hon inte fick vatten. Ändå. Jag antar att hon ville fråga en massa om vattnet. Men ja, det blev inte så. Okej, vi har en till kassa. Vi får faktiskt ta och sätta ut den här. Och sen ska vi se. Kan vi... Nej, vi kan inte. Level 7 är nästa vi kan unlocka. Så vi får faktiskt ta och hugga in, hörni. Och hjälpa till här. Oh, han var där. Perfekt. Och hjälpa till så att vi hinner med alla våra kunder. Så. Och vi ska ta lite mera... Vagnar, alltså det har varit superstressigt. Det var kanske inte så bra att ta två busslaster på en gång. Så, vi levlar upp till level 5, vilket var superbra. Jag ser ju här också att när vi har så mycket kunder, vi hinner inte riktigt med att fylla på med allt och fylla på med kundvagnarna. Så vi har verkligen fått högtryck nu. Så där vi hann ha en fråga. Perfekt, vi fyller på. Där var det helt slut. Tur att vi hann med där. Vi har ju våran super medhjälpare. Men han hinner faktiskt inte med både vagnar och fylla på. Så vi får faktiskt ta och hjälpa till här nu. Vi fyller på där. Så. Ja, men hörni, det är superstressigt här nu. För vi har fått jättemycket kunder i våran supermarket. Tusen tack för att du just tittade. Jag kommer avrunda videon där. Glöm inte att trycka på prenumerera för att se nästa video i den här fantastiska serien. Vi kommer bygga vidare på våran härliga supermarket. Så ha det så bra. Så syns vi i nästa avsnitt. Hej då!